Och han ska alltså möta nummer 6, Kalle Johansson, på sin orange, vit, svart, rosa Revo 800 för Rough Riders. Rough Riders? Muff Divers? Då kör vi! Nu kan väl inte fördel att han flyter hur som helst. Nej, det var mycket trångt där. Ja, ska vi kalla det ett dött lopp det där? Vi har i alla fall en skoter på botten och en som flyt. Det är väl fördel att flytande. Men hur fan flyter där och inte en annan? Det dunkar så när flytdyna. Ja just det. Ja det var ju faktiskt jävligt bra.